Jag heter Erik Sten och jag och mitt band Erik Sten Flamenco Fusion kommer att presentera lite ny musik från vår kommande CD på Victoriateatern i Malmö den 24 september. Och om man snarare bor i Stockholm så kan man faktiskt se oss där den 25 september, då på Musikaliska. Hjärtligt välkomna!